De flesta av oss känner nog igen vår nästa gäst från Folkhälsomyndighetens dagliga presskonferensen i våras. Anders Wallensten, är Sveriges biträdande statsepidemiolog som tidigare år befann sig mitt i stormen av pressträffar. Sen försvann han. Mm. Men nu är han aktuell och här denna morgon med en eh, bok som försöker gå till botten med den omdiskuterade hälsogåtan kring vårt välmående. Mm. God morgon, Anders. God morgon och välkommen. –Tack. Många känner igen dig från de här pressträffarna i våras. Du hamnade mitt i, i pandemins centrum, där, men sen försvann du. Ja, sen så, det blev färre presskonferenser. I början var det fem i veckan. Det är ju extremt för några få personer att klara av. Så där hjälpte jag till. Och Sen så har de som är bäst insatta i dem fortsatt med de konferenserna. Mm. Mm. Men du är kvar på, på som Jag jobbar vidare på myndigheten. Mm. Mm. Men, men var det självvalt att och, och lämna lite? Så att säga, och få ja, lite jag tog ett steg tillbaka. Det, är bättre att, mm. det krävs en väldig överblick för att kunna hålla de här konferenserna. Och när jag jobbade med mer specifika frågor kände jag inte riktigt att jag hade det och då backade jag undan. Mm. Mm. Hälsan har ju legat eller ligger oss alla väldigt varmt om hjärtat. Men... Nu har man ju pratat mest om hur man ska vara smittsäker inte hur vi ska ta vara på vår kropp och hur vi dricker de bästa gröna smoothiesarna eller vad det kan tänkas vara. Har vi tappat lite av oss själva i, i pandemin, tycker du? Ja, så det är återstår kanske att se vad forskningen säger om hur, vad som har hänt under det här året med vår övriga hälsa. Men man får ju signaler om att den psykiska ohälsan kanske har ökat och, och sådana saker. Och det är, ju inte, det är ju inte så att man kan pausa den övriga hälsan nu när vi fokuserar på corona, vilket vi gör med all rätt. Men det andra eh, är viktigt på lång sikt. Mm. Och det är därför ja, tycker jag att den här boken, att och, och prata om generell hälsa mm. eh, både den psykiska och den fysiska, är högst relevant även nu. Mm. Du började skriva på boken långt före pandemin. och Tanken var att den skulle släppas i våras. Men ni valde att, att dröja med det då? Ett Absolut. Nej, jag hade ju väntat mig att 2020 skulle bli ett spännande år där jag gav ut en bok, mm. men eh, när pandemin kom så sköt vi på det. Eh, så att den var klar innan. Det är ett mm. projekt jag hållit på med på fritiden under flera år. Så att, mm. eh, det här är, men, men nu känns det som sagt ändå rätt att eh, prata den här typen av hälsa också. Men Genren känns ju rätt mättad. Mm. Det är många hälsoböcker. Vad är unikt med din, tycker du? Och Det är verkligen en högst relevant fråga. Men Jag tycker att, jag, jag kunde i alla fall inte hitta en bok som både har den här att hälsa en helhet, att det inte bara är kost och motion utan det är relationer, tankar, omgivning, sömn. Alla de faktorerna är jätteviktiga. Och att man tar upp det med ett helhetsperspektiv, men också grundar det i att ja, vi är ett djur bland djuren egentligen. Vi är anpassade till att klara oss i naturen. Och Det, det finns ett, såklart... Fantastiska saker med vårt moderna samhälle, men hela allt i vår kropp är inte synkat för att klara det, och då får vi de här som vällevnadssjukdomarna. Mm. Boken fokuserar mycket på det, just att hitta den här, ett förklar en förklaringsmodell men också många konkreta råd hur man kan komma vidare med sin hälsa. Mm. I början av boken så beskriver du din, en av dina dagar. Så att säga. Du går upp på morgonen, du borstar tänderna, du dricker kaffe, du tar mat från kylen Gå till jobbet, du sitter vid datorn, kontoret... Mm. Man gör inte speciellt mycket mer. än så. Man går inte ut och jagar som man gjorde eh, mm. förr. Eh, mm. i, i tiden. Så evolutionen i vår hjärna har ju inte kommit mm. så långt. Så att säga. Är, mm. det, är det där som gåtan ligger? Så att säga? Hur vi ska tänka framåt? Jag, jag har formulerat gåtan som lite att är inte konstigt att det är vi inte vet hur vi ska leva hälsosamt. Just Att det finns så många hälsoböcker tyder ju på att ämen, det är ingen som sitter inne med svaret. helt. Men där vill jag peka på att svaret ligger ju lite i den här... Glappet mellan vad vi faktiskt har anpassat för under en väldigt lång tid och vår enorma utveckling rent i vår omgivning de senaste 200 åren. kan man väl säga att Det har liksom bara exploderat, och den sista tiden ännu mer. Jag menar, och då beskriver jag, som du säger, mina egna dagar kanske lite vridet. Så att säga, att det behöver ju inte bli mycket motion alls på en dag. Och det är väldigt mycket stress med att man träffar väldigt mycket människor. Det är blinkande notiser och det är saker som gör att man kan ha svårt att sova. till exempel. Det är avgaser och buller. Det är... Det kan vara svårt att hinna med att träffas på riktigt nu, särskilt i corona. Men att man saknar kanske lite den här gruppkänslan som man säkert hade enklare när man levde i grupper på, i det vilda. De här, det är mycket vi har tappat. Och Min poäng är inte att vi ska göra oss av med det här fina, moderna livet som vi har fantastiska saker och god mat och allting. Men vi måste hitta... Liksom, hur kan vi... Eh, tänka smart och, och förhålla oss till det här så att vi kan ta del av det goda men inte drabbas av såna här strukturer som är lite onödiga kan man säga med tanke på att vi har kommit så långt med vår hälsa i övrigt och fantastisk livslängd och Barnadödligheten är jättelåg, och, så där, och bra, fantastisk sjukvård. men om vi jobbar vidare med det här då blir det ännu bättre. Jag slår oss av att eh, vi har ett vaccin nu mot corona, det har kommit fram på rekordtid, men vi vet ändå så lite om hälso, mm. vår hälsa. Den liksom, gåtan och alla svaren har Aha. vi inte lyckats knäcka, fast det berör alla och har berört oss alla så länge. Mm. Varför Nej. har vi inte kommit längre? Liksom? Ja, det är lite konstigt tycker jag också, att det inte har varit mer fokus. Men ett problem är att sådana studier är så himla svåra att göra för att få fram exakt vad är det är som fungerar. Därför att... Vi alla sysslar med så oerhört många saker på en dag. Om vi, ska, och vi har alla olika preferenser och vad vi vill äta. Och så där, det är väldigt svårt att jämföra. Ska man få folk att äta samma sak under väldigt lång tid blir det också väldigt enahanda. Man kanske äter något annat eller mm. man kanske inte tål det. Det är svårt att göra de här stora studierna som verkligen tittar mm. på enstaka livsfaktorer när vi gör så väldigt mycket som kan påverka på en gång. Mm. Och det är därför jag tycker att nyckeln är ju lite att titta. Ja, men vad var det som funkade för oss som ägare och samlare? Mm. Det är ju den typen av livsstil. Mm är vi uppenbarligen anpassade till. Och också, vad, de som lever med hälsa högt upp i åren, vad har de gemensamt? Ni har hört talas om de blå zonerna, kanske. Det är en typ av förebilder man kan titta på mm. för att hitta de här de eh, och bekräfta forskningen, det som verkligen fungerar. Mm. De som lever vid Medelhavet och... De som blir gamla med... Extra, äter oliver äh, och grönt och så vidare. De, det finns ju på mm. olika håll i världen, så kosten mm. kan vara väldigt varierad. Ja, det. Men eh, det de har gemensamt är att det är områden i världen där man blir Äldre än genomsnittet kan man säga. Och varför blir de det då? Ja, man hittar gemensamma nämnare. Det jag tänker på är att man har ju hört hela tiden att så länge man har motion, så länge man motionerar och äter rätt, då är du fine. Men så är det ju inte. Det är det du försöker politera mm. med boken här. Vi behöver alla delar för att må bra. Ja, jag kan ju känna att om man inte mår bra psykiskt eller inte har bra relationer, Ja, då, är ju kanske inte, då kanske man inte upplever att man mår jättebra, trots att man är i bra fysisk form. Och likaväl, om man inte sover då är det ju nästan inget som blir kul eller fungerar. Så att alla de här påverkar varandra. Och man kan, man kan förstås, en fördel med det är att man kan också börja förbättra sin hälsa Eh, inte bara genom att ta på sig skorna och springa i ett spår utan man kan jobba också med att få bättre relationer, det är bättre hälsa. Kanske träffa folk med hälsovanor som man vill ta efter. Eh, man satsar på sömnen vilket gör att man liksom är mer utvilad, fattar klokare beslut vad gäller kosten orkar ut och träna. Du kan vara mer i naturen, få de hälsofördelar som man får från det och kanske bli piggare och orka ta itu med annat. Så att De hänger ihop och man kan börja på många olika ställen. Man måste inte jobba bara med kost och motion. Man måste inte börja där om man tycker det är det tråkigaste. Nu springer ju säkert många ihjäl sig på tips och råd. Så här, När du har ätit för mycket jul så löser du en snygg mage till sommaren mm. eller vad det nu kan tänkas vara. Du känner ju din kropp med din kunskap i den här boken. Vad är nycklarna för dig, skulle du säga? Då? Om nu, Nycklarna skiljer sig för mm. alla oss. Vad, är, vad har funkat för dig? Vad är avgörande för att du ska må bra. Om alltså, vi tar dig som ett exempel. Absolut. Ja, jag, jag vill bara vara ett exempel. För jag kan, det är viktigt att poängtera att man ska inte gå på en enstaka persons succéhistoria för det behöver inte passa för dig alls. Och det är därför är stora studier är mycket mm. bättre. Men om man ser till mig, så det jag tycker är allra viktigast är ju att få till hälsosamma vanor som gör att man du kanske väljer trappan istället för hissen det är det enkla exempel till exempel men du äter oftast nyttigt du har liksom lite rutiner för att du ska undvika och, och köpa den där chokladkakan just när du står vid kassan och så vidare så att man gör rätt för det mesta och inte för att man måste fatta ett beslut varje gång utan för att man redan har arbetat upp vanor som man slipper tänka som att borsta tänderna då blir det inte så jobbigt, och det ger liksom en slags ränta-på-ränta-effekt om du håller på länge, och så blir det mycket bättre hälsa. Men de här quick fix, det har jag själv ägnat mig en del åt, att testa olika kuror och sånt. Men Det, det, det kan säkert vara bra under vissa omständigheter, men det grundläggande är att få de här hälsosamma vanorna som du inte ens behöver tänka på när du kommit igång med mm. Men tidsbristen är ju oftast största problemen för många människor. Mm. Hur löser man det. Ja, men det, och det är verkligen en, en, en viktig poäng. Det jag tänker där är att väva in saker i vardagen. Se till att eh, få till lite motion på väg till jobbet. Jag menar, hoppa av bussen lite tidigare, eller cykla, eller gå eller vad du kan göra. Rör, Försök röra under dagen. Välja hälsosam mat, det, kan, det tar ingen tid. Eh, man kan också tänka sig att kombinera lite av de här faktorerna. Om du ska motionera, men gör det med vänner utomhus i skogen då får du positiva effekter av att vara ute. Du får eh, vänskap och du får motion och ni kan stimulera varandra till bättre vanor. Så att det finns liksom hälsococktails man kan satsa på för att faktiskt vara lite... Om man nu ska få in så mycket som möjligt på kort tid. Mm. Jag slår ett slag för skogsbad. Ja, varför inte? Ja. Jag slår ett slag för att inte öppna min sockerkran. För det är min stora svaghet. Öppnar jag sockerkranen, då är det lätt att fastna i... Ja, till exempel. Där är det är ju en vana du har. Och sen så alla faller vi dit. Men om man har jobbat in det här är det lättare att komma in i en bra vana igen. Mm. Hälsogåtan. Eh, svaret kanske finns där. Tack. Tack, Tack så för att du kom hit. Och god fortsättning och gott slut. Tack så mycket. <laughs> Tack.